Den ska lämna här. Och jag ska öppna nummer lucka 23. Som var ett rås. Jag har precis kollat julkalendern nu. Så det är helt härligt att rås i lucka nummer 23. Så den här har vi imorgon kvar. Så lucka 23. Så ja, jättefin såhär coolt. Så det är typ någon blush. Så den fick jag en sminkprodukt i dagens kalender. Nu har jag jättemånga där. Så. Tänk att man har liksom julafton. Sjukt. Kolla mina kudde. Det är så himla fint. Inte hemma så. Det är min typ julgran. Så, ja. Det är mitt täcke. Anna är nu plus det här täcket också. Så, ja. Och det här är typ röda filten också. Det är kuddar och sådär. Lite mysigt. Eller? Så TV, bänk och bord. En sån där träningsmatta är där. Sen ett presentkort från en adrikå som jag fick. Jag kan visa faktiskt mitt presentkort som jag faktiskt fick igår av min biologiska mamma. Igår så fick jag ett presentkort på Dinatrik. Och det är ju alltid så här jättebra. Så då, det fick jag i alla fall igår. Och då fick jag liksom lite annat också. Jag fick typ någon teckningar och någonting sånt. Jag vet inte allt vad jag fick. Men ja. Men jag tänkte inte avsluta nu. Det visar att du har fått mina danska.